Här har vi samlat ett gäng unga golden. De är ungefär 11 månader gamla, mellan 10 och 11 månader. Och vi vill demonstrera med det här, så vill vi visa hur olika det kan bli beroende på hur man hanterar hundarna i möte med människor och hundar när de är små. Alla är släppt, så att det borde vara ungefär samma egenskap. Så fjärde hunden här. Och då blir hon lite för mycket. Jag lämnar henne. Jag går till nästa hund. Här har vi en hund som lugnt och balanserat hälsar på mig. Den är glad och den är trevlig. Nu var den mer intresserad av kompisen, men den gick absolut inte igång på att jag kom och hälsa. Ytterligare en hund. Den här är också mjuk och rar. Även om den klättrar på mig så bjuder jag in till det och jag svarar upp. Så länge jag styr det här så är det helt okej. Okay. Det som är viktigt här är sinnesstämningen. Inte egentligen vad hunden gör. Nästa hund. Nästan lite samma beteende. Lugn och fin, sätter sig. Sen har de självklart svårt att behärska sig när jag börjar prata med dem. Jag har ju fött upp dem, så det är ju större retning än så här kan man nog inte få. Här har vi en hund då som är lite för mycket. Den har lärt sig att den ska hålla sig på backen, men den kämpar med sig själv, vilket ni ser. Den skulle kunna varit lugnare. Här har vi däremot en som direkt går in i ett undergivet, mjukt och rart tillstånd. Tar emot mina klappar. Och sen är det helt okej. Okay. Här har vi kanske ytterligheten. Här är en hund som troligen har hälsat en hel del på folk och hundar när den var liten. Därför att då är det gulligt. Och när den nu har blivit stor så är det mest jobbigt. Folk blir irriterade och den svarar med att bli uppstressad. Precis samma sak med den här hunden. Lite lättare att lugna. Men ni känner att under ytan så försöker den behärska sig. Den vill väldigt gärna hoppa. Nu är jag så pass dominant och hon känner mig så väl så att hon lugnar ner sig. Och när jag går så börjar den skälla lite grann. Då kommer stressen tillbaka, den som hon höll tillbaka när jag pratade med henne. Jag går fram igen för att se om det är någon skillnad och nu är det ännu värre. Ser ni det? Nu känner hon igen mig och nu har hon jättesvårt att behärska sig. Och må ingen skugga falla över ägarna på något sätt till de här hundarna. De har gjort allt de kan men omgivningen hjälper inte direkt till. Fast de ber att folk inte ska hälsa på deras hundar så säger folk men bara jag och bara en liten stund och den är ju så söt. Det vi vill visa med den här korta filmen. Det är lite grann var ni hamnar när hundarna blir uppåt året. Och då är det plötsligt väldigt, väldigt svårt att lära om. Så budskapet med den här filmen och de här helt underbara hundarna är att ta tag i det när de är små. Låt inte folk hälsa. Släpp inte fram dem till andra hundar. Det är inte värt det. Folk får köpa en egen hund och klappa på. Men de ska inte förstöra många, många, många år av ert liv. Så ta det här som en liten varning, tycker jag.